23 Graf en visar en andragradsfunktion som ni ser här nu. Hoppas att ni ser om jag kan göra kanske lite mer större, men det är lite suddigare då. Men nu är det större. Okej? Okay? Är funktionens x upphöjt till 2 term positiv eller negativ? Om det är glad, då är det positiv. Om det är ledsen, då är det negativ. Så just nu är det positiv. Det är glad. Därför vi har minimipunkt. På något sätt. När är man glad, då har man minimipunkt. Är man ledsen så har man maximipunkt. Jag vet inte hur den förhåller sig, men det är det. Motivationen är att den har minimipunkt eller den är glad. Anger funktionens minsta värde, så när pratar vi om värde så pratar vi om i-värde. Ska vi titta, i är lika med. Ska jag kanske skriva b där. Så i är lika med. Minsta där, så har vi 1, 2, 3, 4, negativ 4 är det. Det är under 0. Så, den där punkten. Så har vi negativ 1, negativ 2, negativ 3, negativ 4. Negativ 4. C. Säger så, lösa ekvationen f av x är lika med 0. F av x är lika med y, säger den. Här, f av x är lika med y. Så det här betyder också y är lika med 0. Och när y är lika med 0 så hittar vi hela tiden punkten i x-axeln. Så vi har två punkter där, en punkt där och en punkt där. Så c. Så x av 1 är lika med 1, 2, 3, 4, 5, negativ 6. Och den andra, x av 2 är lika med 1, 2, 2. Se till att ni får två punkter då. Om det är två punkter. Antingen ingenting alls. Alltså ovanpå här. Eller precis där. Eller som sagt det är två gånger där. Det. Vi skulle lösa. Den här också betyder att vi har y är lika med negativ 3. Betyder det. Som ni ser nu, f av x är lika med negativ 3, men f av x är lika med y, så y är lika med negativ 3. Så vi ska titta, y är lika med negativ 3, 1, 2, 3, negativ 3. Och då, x är 0. Då är det x är 0. Där. Den korsar y-axeln. Och, förlåt, x av 1. Det finns också x av 2 när negativ 3. Där. Vad blir x där? 1, 2, 3, 4. Negativ 4. För det. Vi har två punkter. Den punkten. Det är också x är lika med negativ 3 där. Är den punkten. Det är x är lika med negativ 3 där också. Så vi har två x-värde på den. 0 och negativ 4.